Titta nu. Flumride. Jag ska filma då också. Du blir blöta. Nej, jag ska bli blöta. Sitta längst fram. Antagligen min väska får bli lite blöt då. Jag kommer bli jätteblöt om min väska också. Åh, oh, vad vattnet är här. Eller hur, man vill ju nästan simma här. Min väska kommer bli dingsig. Vi åker här ikväll ju, tror det är så här upplyst och jättemysigt. Ja. Ja, den måste vi köra. Den här som går över här. Det är där vi boostar. Jag tog just ett bad! Det är skit alltså, fy fan! Nej! Nej, varför? Jag var! Så jag åkte Loke och Valder nu, men jag fick inte filma det, så vi ska köra lite lugnt nu och sen ska vi väl åka lite till, så får vi se sen.
Kolla här då. Åh oh, nej. Det är lugnt, men flera miljoner barn, det är inte okej. Det är inte okej. Åker du själv? Kom igen, kör! Oh! Tjock kanin inkommande. Jag är beredd att den här kommer bara funka bara. Ja, vad mysigt. Du tog att åka lite. Ja. Då är det fast här. Och nu då, är det vatten? Ja, oh, oh, no, dunk. Ja, oh, det här är för som att dunka. Åh ah! Oh, nej, nu kommer vi åka fort. Nu kommer vi åka fort. Hej då! Oj. Jag är blöt här ju. Jag är blöt och ren. Wow! Åh nej! Nu går det fort alltså. Nu kommer det! Wow! Jag blipar bort den. Vart är mormor? Mormor! Hej! Jag såg det, åh nej! Åh just det, där, kolla, där vill man inte hamna. Nej! Nej, det gör det inte. Jo! Yes, yes! Tusan! Kameran.